Hej och välkomna till veckans avsnitt av Krabates Nyheter. Jag heter Goran. Och jag heter Labbe. Den här veckan är det fullt upp på Katars, men redan nu har vi massa roliga saker att berätta för er. Ja, det stämmer. Vi börjar med att titta på nyheterna om grodparaden. Har ni hört talas om grodparaden? Nej, det här är grejer ska ni veta. Det är nämligen så att här på Katars så finns det en tävling. De här lapparna, de finns ute vid ingången. För att varje vecka så drar vi ett pris, veckans groda, ur den här. Och vi lånar bara grodan, man får tillbaka den sen. Men det är så att veckans groda varje vecka vinner entrébiljetter till Katars. Och så finns det månadens groda. Då kan man vinna ett årskort till Katars. Och vid slutet av året, i sommar, då kommer vi att dra årets groda. Och vet ni vad priset är då? Årets groda kommer att vinna en resa för 4 personer till Euro Disney i Paris. Vinnare av veckans groda är Selma Widegren. Och vinnare av månadens groda är Siri Lissell. Grattis! Vill du också ha chansen att vinna någon av dessa priser? Det är väldigt enkelt att ställa upp. Det är bara att ta med sin egen groda till Katars. Va? Vad menar du, Flabbe? En levande groda? Nej, Goran. En låtsasgroda. Typ som en i plast. Jaha. På tal om plast. Vår senaste show handlade om just plast. Men där var det några som tyckte att det lät som att vi på Katars vill att vi ska använda mer plast. Men stämmer verkligen detta? Vi frågar borgmästaren. Välkomna till vår presskonferens som handlar om hur Katars ser på plast. Debatten har uppkommit efter vår show Krabatens värld, där vi hade just plast uppe till debatt. Man kunde få den uppfattningen att vi tycker att man ska använda mer plast, men så är det ju inte. Ett exempel på det är att vi levererade vår slush i en plastmugg med en plastsked. Det har vi nu bytt ut mot ett vanligt dricksglas och en vanlig sked som vi då kan diska och återanvända hur många gånger som helst. Varför tog vi dit Helge just och Artaplast? Jo, därför att det är ett innovativt företag som har tagit fram en lösning. Till exempel när man gör en glassburk. Vi låter Helge prata mer om det här. Vad vi har förstått så kan ni göra glassburkar med mycket mindre plast i. Hur går det till? Man kan göra olika typer av förpackningar av olika material. Ja. Man kan göra förpackningar av glas, eller man kan göra dem av plåt, eller så kan man göra av plast eller papper. Och vad vi har gjort är att vi har kombinerat ihop olika material och försökt hitta den allra bästa kombinationen. Okay. Och ett exempel är till exempel sån här glassburk som ni allihopa känner igen. Och den är gjord i plast. Och det är ju ett fantastiskt material när man ska packa just glass. För att det håller när glassen blir varm och smälter, så att glassen håller sig mycket, mycket bättre. Men vad vi har gjort är att vi har tagit papper, som ju inte är så bra när det blir blött. Och så har vi kombinerat ihop det med plast. Så vi har tagit de bästa egenskaperna från papper, att vi kan göra det väldigt tunt och det är naturligt, det kommer från skogen. Och så har vi kombinerat det med plast, som gör att förpackningen håller precis lika bra som en förpackning bara i plast. Okej. Varför borde man inte använda plast? Alltså man ska inte säga att man inte ska använda plast, utan man ska använda rätt material för rätt sak. Det är ju det allra viktigaste. Plaster, alla plaster är inte samma plaster. Jag brukar säga att det finns det goda och det onda, eller det bra laget och det dåliga laget. Och de som spelar på det bra laget, det är de plasterna som till exempel PP, polypropylen, PE, polyetylen och PET, PET. Mm. PET är ju bra för flaskor, där har vi ett pantsystem, så där återvinns nästan alla flaskor. Och det är ju till exempel ett jättebra exempel på hur man får in någonting så att det återvinns igen och igen och igen. Ja. Och det kan man se när man tittar under på en förpackning, så finns det en siffra. Och PP har till exempel nummer 5 och PE har nummer 2. Och det kan ni tänka på när ni väljer en förpackning i butiken, att ni gärna ska välja en förpackning med någon av de siffrorna. Det är de goda plasterna. Så vi kan återvinna plasten till 100%? Det går att återvinna sån här plast till 100%, ja. Okej. Men 3 stycken saker som du tycker är viktigt med plast, som vi bör komma ihåg. Plast är ett material som är värdefullt. Vi ska inte bara slänga det, utan vi ska återanvända det. Plast är ett material som vi tycker är
säkert för att förvara livsmedel, vilket gör att livsmedlen får en bättre hållbarhet och håller längre. Och på det viset så bidrar vi till en bättre miljö. Och plast går att kombinera med många andra material. Mm. Som till exempel vår innovation med att man kombinerar kartong med plast. Och det gör att vi kan hitta på massa nya spännande saker som gör det bättre för miljön. Mm. Okej. Tack Helge för att du gästade oss här på Katars. Tack Noel för att jag fick komma hit. Ja, tack så mycket. Då tillbaka till studion. Och nu är det dags för Aktuellt på Katars. 30 december är årets sista aktivitet och då kommer det vara en rolig ansiktsmålning. Sen är ju året faktiskt slut, men frukta ej, för redan 3 dagar efter ansiktsmålningen händer nämligen något nytt och spännande. Den 2 januari, torsdag, där kan du lära dig om trafikregler. Den sista händelsen som vi ska prata om, det är något som sker 3 januari. Och då kommer superhjältarna på besök. Det är Batman, Batwoman och Spiderman. Och Spiderman. De bjuder på lekar, ballongfigurer och såklart disco. Det är jag som är Trollkarl och välkommen till veckans speciella trick. Veckans speciella trick. I det här episoden ska jag göra min tumme. Ska fan en helt eld. Okej, nu kör vi. Är ni beredda? Är ni beredda? Eld farafell förvandlar min tumme till eld. Damma ska jag göra till min flamma. Wow, ser ni det här? Det börjar göra lite ont nu. Det här var allt från oss på Katars Nyheter. Jag heter Labbe. Jag heter Goran. Tack för att ni har kollat.